Ja, mina guldkuvert, de är ju extremt eftertraktade. Och just idag ska en väldans massa av de här kuverten till en och samma familj. Nämligen till Bo, Pia och deras dotter Karin. Hej, hej. Nej, men titta här. Här har vi hela familjen samlad. Jag gissar på Bo, jag gissar på Pia och Karin. Vad har vi dig? Det är du. Ja, och här kommer jag och hela familjen är samlad och det kanske inte är en slump. Nej, just det. Ni är vinnare i Postkodlotteriet den här gången. Karin, du har äran att börja. Ja, 100 000 spänn. Pia, jag säger varsågod och dra. 100 000 till dig. 200 000 kronor. Bo, du står sist i ledet. Eller hur? Ja, du vet vad som är på gång. Yes. 100 000 kronor. 200 000 kronor. 300 000 kronor. 400 000 kronor. Ja, jag vill ha med allihopa här. Nej, jag har inte fattat. Eller hur? Jag tror ni driver oss. Fan vad skönt. När ni kom in så trodde jag att det var ett skämt. Jag trodde ni skojade. Fantastiskt. Och dyker upp någonting sådär som man känner så här, det här skulle jag vilja göra liksom. Jag har alltid velat göra det här om jag vinner rätt mycket pengar. Köpa ny säng, Karin. Det är snudd på att jag pensionerar mig nästan. Ja, det är skönt eller? Hårfint alltså. Innan du går i pension, ja. Vad sägs om att, ska ni inte ha en bil också? Va? Ja, Pia. En Volvo V60 värd 322 800 riksdaler. Den står här nere och väntar på dig och den är din. Till och med ett otränat öga ser ju att det ligger någonting på huven. Ni som har vunnit så mycket redan. Det är faktiskt du som ska dra den här. Nej! Det blir pension. Det blir pension? Ja. Jag har jobbat 50 år. Nu har jag gjort mitt. Det är fantastiskt. Det är ofattbart. Det går inte att beskriva. Det är jättemycket pengar. Ja. 1 400 000. 100 000 till Karin. Fan vad skönt. 200 000 och en bil. Jag tror att vi kommer åka på en välbehövd semester allihopa. Hela familjen. Åh, fan vad skönt. De förtjänar det, verkligen. Jag känner mig bara rent fantastiskt lycklig. Ja, det är så härligt, så underbart. Det har jag aldrig förväntat mig. Det är helt fantastiskt. Jag ryser. Va? Boom. Härligt. Yes! Fantastiskt. 1,7 miljoner kronor och en ny bil. Stort grattis till det. Tack så mycket. Ja, och du där hemma kan faktiskt också vara en vinnare om du råkar bo i Luleå, Lund, Stockholm eller Västervik. Men här i Älvsjö så fortsätter vi med festen. Hej då!